Yo, yo, yo. What's up? What's up? Kjør da. What's up? Som ni märker så har jag inte redigerat. Jag har påbörjat en massa klipp, men jag har inte, vad heter det, avslutat dem och inte heller redigerat dem på grund av att min dator har fuckat ut sig. Så det jag tänker göra nu, det är sätta alla de här klippsen tillsammans, så får ni se ungefär hur en vardag har varit för mig. Vi ska gå äta nu. Så nu ska vi till, vad ska vi? Vi ska käka någonstans. Vad ska vi käka? Matmarknad. Men jag håller på att flytta. Just nu är en annan lägenhet. Det här med truff. Och håller på att fixa det. Nästa bok är att säga in. Your boy, get this work. Vänta. Där. Ja, skitsamma. Ska fixa mig. Jag håller på att ska fixa en låda så jag har tomt hela mitt rum här. Eller en byrå heter det. Jag ska bygga den. Vi får se hur det går. Kolla vilken cool grej jag har. Okej, Google. Spela musik. Absolut. Varsågod. Här är musik på Spotify. Yeah. Kolla, DJ är god. Kolla. Min tips till dig. Eller Ulvi. Sen finns det syrlig lök. Jättegod, jättegott. God morgon. Eller god middag. Eller god lunch. Nej, jag ska bara. Klockan är typ... Klockan är 12:56 nu. Fan, jag vaknade jävligt sent idag. För att jag kunde inte sova igår natt. Somnade typ 3-4. Jag ser mig. Så. Men nu har jag vaknat och har bestämt mig för att laga en bok. Jag vaknar mig. Ska jag se min hus ut ungefär? Eller min lägenhet. Tänker inte visa så mycket mer för de som vet, de vet liksom. Som ni ser här, så håller jag på att starta om min dator. Och förmodligen då så ska jag lägga upp någonting. Ja, det var typ lite allt ifrån mig. Jag har försökt att göra en vlogg, men som ni ser, det är inte gott, inte funkat. I alla fall, tack för att ni tittade. Lägg en like ifall ni gillar den. Och prenumerera mig ifall ni vill ha fler. Som kanske kommer efter 100 år. Ah ja, peace out, ha det bra. What's up? Ja, som ni ser, så har jag påbörjat en jävla massa klipp. Men jag... Så här gör vi. Nej. Jag har påbörjat en massa klipp. Men jag har inte... Vad heter det? Avslutat dem. Och inte heller redigerat dem. På grund av att min dator har fuckat ut sig. Och allt annat. Så... Det jag tänker göra nu, det är sätta alla de här klipsen tillsammans, så får ni se ungefär hur en vardag har varit för mig. Ja. Peace.